Mina tjuer är ofta i täten, en sån och söder. Men så är det äst och katter, jag ska ha snö. Och så är det sönder, saker ska. Och det är väl katten dövare. Men i kyrkan så är det utsatt en växt på land och gränsning. Men jag ska ha så hängt bort vad jag kämpar på. Det är före på de som de kör ut i nödrätt. Hit och var tjue. Och sand och satt och sa hängt upp och jag sand och bekant som öva. Och han har fjällt upp. Och hittar och fjällt upp som en fjällt upp.